Och in i alternativet tar vi Höglund och vi har vår lilla Tommy med här också. Höglund har varit in. Ja, längst fram är det då Tajt och Andreas Persson och Marcus Svärd. Så har vi Tommy Johansson då på tredje plats. Tommy Johansson trea just nu. Vi har en varningsflagg. Vi har en varningsflagg. Bra! Marcus Svärd in i alternativet och ligger kvar på den andra platsen. Och Tommy Johansson har ju naturligtvis närmat sig Marcus. Vad ska du göra? I och med att Marcus har in i alternativet. Så det är tajt där Rasmus Karlsson och Marcus Höglund om fjärde platsen. Det är hårt på att se så. Där är Höglund bort sig. Och Marcus Karlsson med sin fjärdeplats. Tommy Johansson har pallvittring om jag säger så. Han har Marcus riktigt på gammet där borta. Anton Isaksson då. Vi ser hur mycket ni har upp Marcus Svärd här och Andreas Persson. Andreas Persson får ha en ganska bra ledning som vi ser. Och Tommy då på den tredje platsen och sen har vi Rasmus Karlsson, Anton Isaksson och Marcus Höglund. Nej, det var påkört. Julen ligger emot. Det borta Marcus Karlsson med sin lilla Citroën. Marcus Svärd, tror jag, vi är så. Marcus Svärd! Hej! Hej!